35, 36, Svensson och Andersson som arbetar på samma arbetsplats åker båda bil till jobbet. Svensson som har 3 mil kortare resväg än Andersson kör på en arbetsvecka 5 dagar lika lång som Andersson kör på 3 dagar. Okej, okay. Hur långt har Svensson till jobbet? Så att Svensson som har 3 mil kortare. Okej. Okay. Så har vi Andersson först då. Så har vi x som är Anderssons väg. Det vill säga Svensson måste vara x minus 3. Därför att det är kortare Svenssons. Så har vi Svenssons i. Hur många? 3 dagar. Nej, 5 dagar, förlåt. 5 dagar för Svensson. Och 3 dagar för Andersson. Ja. Det blir lika ju. Ja, därför det var kortare för Svenssons. Okej. Okay. Om vi multiplicerar in. Då har vi 5x. Och sen vi har negativ 15. Är lika med 3x. Om vi subtraherar båda led med 3x. Sen adderar vi med 15 direkt där. Så den här är 0. Den här också är 0. Då är det på vänster led har vi 2x. Höger led är det 15. Nu adderar vi båda led med 2. Så Anderssons väg är 7,5. Är det mil? Okej. Mil. Och då, det här är Anderssons. Då är det 3 mil, då är det 4,5 mil för Svenssons.